شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይጽንሕኩም هيسان جس فشاملين جس فريد جس موت برمير أنا هاكم سلا حدين مسحوكم سيم نزم معلت زخون معلت دخون قال هنا متينا لنا ديو برودة سالا ديو برودة سام سمكم يتمد الداغ لك أودت فدنا داغن لو من كافولو قال أقلقلتي كمرمرو يدلد وداغن سقودي ليدار behöver prövas مصحف قدوس قدامي تيموثيوس 3:10 I första Timoteus brevet kapitel 3 vers 10 እዚአቶም ቅድም ይመርመሩ መንቀብ ዘይብሎም እንትኾይኑ ሽዑ ይገልግሉ och det står men även det ska först prövas sedan kan det bli församlingstjänare om det inte finns något att anföra mot dem ሐዋርያ ጳውሎስ ንጢሞቴዎስ አገልግልት ከመይ ጌሩ ከመርጽ ከምዘሎ ኣብ ናይ ቀዳማይ ጢሞቴዎስን ካልኣይ ጢሞቴዎስን አሚጡልሎ Aposteln Paulus gav vidare till Timoteus hur en tjänare i församlingen ska vara i första Timoteusbrevet och andra Timoteusbrevet. Titus won negirolo. Även till Titus förkunnade han. Sila agelgel tazarab kolla ሐዋርያ ጳውሎስ አዝዩ ጸቂቱ ዝተዛረበ ኣብ ህይወቱ. När aposteln Paulus pratar om hur en tjänare ska vara, han var väldigt noga hur de skulle vara. ሪኹም ኣብ ህይወቶም ጸቂቱ ንምንታይ ተዛሪቡ እንደሕሪልኩምኒ ምኽንያቱ አገልግሎት ዝሓተና ነገር ስለዘሎ እዩ. Han var väldigt fokuserad angående hur deras liv skulle vara. Det är för att tjänsten kräver saker från en. አገልጋሊ አርአያ ክኸውን ስለዝግባይ Och det är för att en tjänare är en förebild. አርአያ ትኾነሎም ዕቤት ዘይብልካ እንድሕር ኮይኑ ከተገልግል ኣይትኽእልን ኢኻ. Och det är för att kan du inte vara en förebild så blir det svårt att vara en tjänare. ምኽንያቱ ቶም ተገልግሎም ዘለኻ ንዓኻ ከም ዝርኢኻ ይትረስዕ. Och det är för att man får inte glömma dem du kommer tjäna, det är de som kommer kolla på dig. أنا زغبرو دحنا يترايو تمرتي طرح سمع وقت بلا يدخلني ها och det är därför man inte kan heller säga gör endast det jag säger men gör inte det jag gör مخنياتنا عخا زي لو تمرتنا عن كل وطا ما يكلني och det är för att det undervisning som inte förändrat det kommer inte kunna förändra dem heller ስለዚህ ኣብ ዝተፈላለዩ ናይ ኣገልግሎት ጽፍሕን ክንኣቱ መጽሓፍ ቅዱስ እንታይ ኢሉ ንቤተ ክርስቲያን ኣዚዝዋ መርምርዎም ቀዲም ኢሉ så i varje område där man ska sätta en tjänare det Guds ord informerar oss i församlingen det är att pröva dem መታነት ቤተ ክርስቲያን ከይተጽፎ för att det inte ska hämta dål innanför församlingen መታነት መንግስት ከይነጽፎ för att vi inte ska vara skadade till det rike som vi tjänar ናይ በሐቅነት ኸዋሃበና ተዳልዩ ዘሎ አገልግሎት ንዑ ዝበቀዕ ዕቤት አካይዳ አለና ዲብ ክንምርመር አለና och för att vi ska verkligen se om vi kan klara av det uppgift vi har fått det därför vi behöver prövas ስለዚህ ብዙሓት ሰባት ስለ አገልግሎት ደይርዶም ብዙሕ ነገር አሉ så det finns många som inte har fått rätt bild av tjänsten አገልግሎት ከምዝን ቤተ ክርስቲያን አቲና ንወጽቆም ጥራሕ ጌርና ኸይንወስዶ vi får inte tro att det är samma sak som att gå in och ut från församlingen att vara tjänare ከምድን ላይ ከአቲኻ ትወጾ ጎደና ይኮነን አገልግሎት det är inte en tjänst där du kan gå ut och in hur du vill እንተዳ ስርዓት ደይብልና ተዳ ኮይኑ ተዳ ካራክተርና ደይ ጽቡቕ እንድሕር ኮይኑ ካብ ተስተዋሃበና አገልግሎት ቤተ ክርስቲያን ከተወርደና ትኽእል och det är för att har vi inte ordning har vi inte karaktär för det så får vi inte glömma att församlingen kan ta ut oss från det tjänsten. That's why ብዙሓት እዚ ነገር ከይተረድኦም ኣብ አገልግሎት ስለዝኣቱ ቤተ ክርስቲያን ምስ ገሰጾቶም ምስ ወረዶቶም ተጦም ሰበሎቶም አንጻርታ ቤተ ክርስቲያን ይምስትሱ och det är brist av den kunskapen som många när de har fått en position där de får börja tjäna och när det inte går som de ska så när församlingen tar ner dem så har det blivit att de går emot församlingen. ኣብ አገልግሎት ምውራድ ኣሎ I tjänsten finns det att man kan gå ner. ተጦም መባል ኣሎ Det finns att man kan ta stopp. ካብቲ ዝኣተኸያ ምስዋግ ኣሎ och det finns också att man kan bli utskickad från det man har fått gå in i. ምክንያቱ ክሳዕነት ዝተጸዋዕካሉ ዝበቃ አካይዳ ዘይከድካ ቤተ ክርስቲያን ስጉም ትወስድ ፍቀዳይ och det är för att följer du inte det ordning och det som tjänsten kräver av dig så har församlingen rätten att kunna ta ut dig därifrån. ካሉ ሁሉ ነገር ተሪፉ ከተገልግል ስለናይ አገልግሎት ክብር መጀመር ተخردና ኣሎ så innan ens från första början innan man går i tjänsten det viktigaste är att förstå värdet av tjänsten. بنصح لبن بفقدኛ አእምሮን ምግልጋል ክንማሃር አለና måste lära oss att kunna tjäna villigt från hjärtat och med förståelse av vad vi gör. ስለዚህ ኢየሱስ አይት ብዙሓት የማይበለን አይት ውሕዳት የሚሉ det är därför Guds ord säger arbetarna är få. ንምንታይ ውሕዳት የሚሉ ምክንያቱ ኩሉ ክርስቲያን ግቡእ ይገልግል ማለት አይኮነም varför sa han att de är få det är för att många kristna tjänar inte exakt som de ska tjäna. ሓላፍነት ወሲድካ ኣብ አካል ናይ ክርስቶስ ጽቡቕ ጉያ ንኽትጎይ ዕቤት ይሓትት för att du ska kunna ta ansvar i Kristi kropp och springa det loppen det kräver att du är tjänare. ስለዚህ ዝኾነ ዓይነት ይኹን አገልግሎት ኣብ ቤተ ክርስቲያን ዕድል እንተዳረኺብኩም så om ni får en möjlighet att tjäna på något sätt i en församling ኣብ ኣሽር ክኸውን ይኽእል det kan vara i service team
أبزتفعل مزمور خونق الميديا خونق أبزتفعل يصفي Det kan vara i lovsång, det kan vara i mediateam, på en där. زخون عينت أقولقلوت كتقولقلو بيت كريستيان تغفيتات لكم مجمرتا كم عبت عدل توصلونت نجار. Så i vad en som församlingen öppnar möjlighet för dig att tjäna, se det som en stor glädje, att det är en stor grej. بقى كم كبرت وصلوا. Ta det som att det är en stor gåva. بقى إذن عيت عدلتي خجلقلونا أملاخ يقولوا. Se det så att det här är en stor möjlighet för dig att tjäna Gud. كأتسيلكم نتستوهبكم أقولقلوت بقبو حزوه. Och sen i fortsättning, håll det du har fått förvalta i renhet och fortsätt förvalta det. كأتسيلكم نتستوهبكم أقولقلوت بملو أحيلكم بكل تناخم ترخبلو. Och efter det nästa steg är att ge allt det du har till att kunna tjäna på det bästa sättet. سلتستوهبكم أقولقلوت تكادلو. Och kämpa för det tjänsten som du har fått. زيابير شو خابيكم. Och då kommer Gud göra så att ni växer. أقولقلوت كبرتيو. Att tjäna är en stor heder. أقولقلوت تعدلتيو. Att få tjäna är en stor gåva. ገለገለ ሰባት አገልግሎት ቋ ቤተ ክርስቲያን ተሃበቶም ከም ዓብት ዕድልት ስለዘይሪእዎም ደላይም ይምድሕዞም Vissa personer, eftersom de inte förstår, det är en stor heder att kunna få tjäna församlingen. De ser det som hur som helst. ገለገለ ድኽፈቱልካ ኣፍ ደገ እንድሕር ጥንቁቕ ሰብ ደይኮንካ ሜቢ ካልኣይ ግዜ ከይትረኽቦም ከዓ ትኽእል ኢኻ Om man inte inser vilken dörr som öppnas för en när man ska tjäna, så kan det hända att inte en till dörr kan öppnas för en. ስለዚ ኣይትኽሰሮ ቤት ኣምላኽ ጥበኩም ኣገልግሎት ብብዙሕ ኣኽብሮት ሓዝዎ Så gå inte i förlust vad församlingen öppnar för en. Ta det med stor heder och tjäna med allt det du har där. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.